Jag är snuvig. Allergier, ni vet. Hej och välkomna till Rita Tisdag. Med oss idag har vi Walter och Axel. Sally och Panny kunde inte vara med idag. Men vi kör vidare med... Det är guys only night. Det är guys only night. Det är nu vi ska vara sexistiska. Nu ska vi, ska vi prata om könsorgan? Ja, min penis. Hur är det med din? Joars. Tack för att du får det. De kan inte döma oss. Basel Nor och Bobs. Vi kombinerade två stycken förslag här. Det är unika här på Rita Tisa. Komboförslag. Rita Axel som letar efter sina glasögon, men han har dem på sig. Vänta, va? Har de på sig då? Jag läste fel. Men rita och rita en cool cooling. Så vi kombinerar dem. Får jag rita den coola coolingen så kan du få rita dig själv, Axel. Ja. Och vi har något lite nytt i den här episoden. Att allt vi målar kommer bara komma magiskt helt plötsligt. Ni kommer få se det. Ja, fy fan. Jag tänker mig fram emot det. Jag tänker mig en cool cooling som så här, någon som har så här skidglasögon. Fan, det här ser ut som en robot nu. Ljudeffekter. Vänta. Jag ritar mig så smart jag kan. Jag ritar den här så cool jag kan. Jag börjar liksom lägga till lite det här snea smilet som lägger till coolheten. Och den här stora jävla cigarren som så här borde ramla sönder för att den är väldigt smal här nere till. Shit, den där coolingen ser coolare ut än vad jag gör. Ja, men det som var meningen. Du var ganska nördig, tror jag. Stod det att du skulle vara nördig? Nej, det stod bara vit axel precis som alla andra tycker att han är. Oj. Jag råkade anta att du var nördig igen. Det brukar bli så. Ja, det är inte ofta man får rita coolingar dock. Oh, jag gillar det. Jag vet inte riktigt varför han har såna här skidglasögon där dock. Fast det här var coolingar brukar ha skidglasögon. Det här var typ cool på 70-talet. 90-talet. Ja, 90-talet då. När jag var liten så var det 90-talet. Du då? Rammstein. Rammstein är jävligt coolt. Nej, fy fan. Jag vet inte fan om det är faktiskt. Min Nej. Mamma. Eller hur går låten? Jag vet inte hur den går. Min mamma. Jag tror de knappast säger det på svenska i alla fall. Min mamma. Min mamma. Sen har vi låten Min pappa. Min pappa. Min pappa. Oh shit, vad ska vi göra? Och lägg på lite drumbeats på det så blir det en drum. Ja, han får ha en cape här för annars blir det inte tillräckligt bra. Jag gjorde så att mina byxor är väldigt högt uppe. Det är bra. Det är bra Axel. Kolla, som alla tycker jag är. Kolla också, så här, han tittar dummande, men han står i förgrunden. Så jag vet inte. Han typ så här, jag vet inte, han tittar väl på en snigel som liksom är här nere. Han bara, va? Sniglar så här års? Fan. Snigeln är utanför bild också. Vad fan, sniglar? Alltså, leta på marken efter glasögon när man har glasögon på sig. Hur ska jag visa att han letar efter glasögon? Det lät som du skulle säga ett ryskt veta. Hur ska jag veta? Hur ska jag veta? Ja. Vi kan göra så här. Åh, Harry Potter-loggan. Det är det som blixar här nu för tiden. Nej, men du är arg. Åh, fan, glasögonen. Ja, just det. Och sen tror du att de är här. Jag gör så här, du vet så här. Här skulle de kunna vara. Dup, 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 dup. Dung, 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 dung. Som det låter när man tror att någon är där. Ja, det bara blinkar så här. Ding, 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 ding. Där skulle de kunna vara. Och det är så. Där skulle de kunna vara. Men nej, är de inte. Det är bra narrativ. Ja. Ska vi måla den här? Okej, vi syns på andra sidan. Oh wow, här har vi färglagda versionen. Helt otroligt, vi rör oss vidare till nästa förslag. Tack så mycket för förslagen, det betyder mycket. Ja, mer än vad ni anar. Rita en jordgubbe som va? Va? Vad säger du också? Nej, jag menar inte Viggo, sorry. Viggo Skarin vill att vi ska rita en jordgubbe som går på yoga. Och sen en fyrkante och två hjärtan. Åh, jag undrar vad fyrkanten betyder. Ja, det var säkert någon smiley som inte fylla i den. Ja. Oh, det är jag. Gå på yoga. Ja, visst.
Vi fixar det. Ja. Så om jag är jordgubben så gör du yogan. Okej, okay, fixar du, jag gör yogabyxorna. Här är jordgubben. Så jävla lätt är jag jordgubbe, jag tror jag vann den här. Om ni undrar varför jag inte har någon mössa på mig så har jag tappat bort den. Och jag vill tacka en, vi kan kalla honom busskillen, för att det var en kille på bussen som gjorde så att jag inte förlorade min valtemössa. För att jag gick iväg från mitt säte utan mössan. Och sen sa han, hörru du där. Och jag bara, tack. Wow, vilken vardagshjälte. Jaha, verkligen. Valtemössan. Fet shoutout till busskillen som åkte från Uppsala i buss 714 tisdag 16 året på 2000-talet. Du kan väl bara ta upp hans ID-kort. Nej, jag snodde inte idag. Va? Jag har dock hans adress och jag ska sno hans ID-kort imorgon. Jag måste bara skaffa spandex först. Ja. Och då är det inte för yoga, då är det för stöld vi skaffar spandex. Det finns så många olika spandex. Ja, yoga spandex, stöld spandex. Gjorde du en grisnäsa på den här? Ja. Det är grisigt. Äckligt. Det är så lätt att göra yoga när man har små händer på huvudet. Jävla reklam. Skaffa små händer på huvudet idag. Det är skruvat. Och sen skruvar han lite. Det är då han gör den här posen. Ja. Och så ser man en skruvmejl som skruvar dit armarna och bara säger så här: no warranty, motherfucker. Fixar den. Och hur ser en skruvmejsel ut? Så. Jag fixar det åt dig. Du klarar inte av pressen. Tandborste. Viktigt med tandhygien, även om du är bra annars i kroppen med yoga. Ja. Alla tar en paus. Pausa videon, gå och borsta tänderna. Ja, om du inte gjort det än, pausa videon då och borsta tänderna nu istället. Om vi inte gjort det ännu så vill vi att du pausar videon, tittar dig själv i spegeln, ger dig en liten lätt örfil där i spegeln, ja. Och nu så kanske du fått vett nog att borsta tänderna. Mm-hmm. Och plocka upp spegelskärvorna. Nej, låt dem vara. Låt dem ligga, någon kommer tampa in dem med fötterna och då försvinner de när de går iväg. Lätt sätt att lösa det på. Ska vi färglägga den här? Ja! Då skickar vi den här till färgläggningsverkstan. Wow! Jävlar! Jag har aldrig sett en som färglagd yoga jordgubbe innan som säger jag är yog. Då går vi vidare till nästa förslag. Ja, ni har rätt, vi tar tre förslag i det här avsnittet. Shalabom. De får ju se, ni får pausa videon om ni vill kolla mer på de färglagda. Vi bara tar bort dem direkt. Förslag nummer tre. Julia Gärdsmark skriver: rita en valfri Pokémon som blir sur för att tränaren spillde kaffe på hans lärs henne. Så ja, det där. Ja. Axel är exalterad och han har ju till och med glasögon. Ja, jag gillar Pokémon för jag har ju glasögon. Pokémon är ute, Axel. Ja, säger du ja. Men de släppte de nya Pokémonerna idag. Va? Från den nya versionen. Släppte de nya Pokémon från nya versionen idag? Det måste vara otroligt, Axel. Berätta mer. Inte sponsora. Berätta mer. Är det coola Pokémon som man kan köpa i nya packs? Ja, du kan köpa bland annat Blastoise Junior. Blastoise Junior, är det den nya Pokémonen som är relaterad till Blastoise, fast mycket mindre? Du visste det. Och med en napp den här gången. Det enda han började för att bli cool. Ja, kortet kommer med ett hål och en napp, så man kan stoppa in en napp i kortet. Det hade varit häftigt. Vad gör du för någonting, Axel? Jag förstår inte ett dugg vad det där är för någonting. Okej, okay. Här är fingret som går in i kaffekoppen här. Ooh. Jag ritar, jag vet inte vad den här Pokémonen heter. Vad heter den? Vattenpokémon. Ja, vattenpokémon. Vattenpokémon som kan göra hypnos. Tror jag den kan, för den har så här, det är den där hypnosmagen har den ju.
Jag tror de kan göra hypnos. Om det inte så är det dumt. Ja, ja. Jaha, är det den blå? Ja. Okej. Den borde kunna göra hypnos. Ja, jag hoppas det. Om ni vet om den gör hypnos, skriv i kommentarerna. Och köp den nya Pokémon-guiden med Blastoise Junior. Hur man matar Blastoise Junior med medföljande nappflaska. Går inte. Det går inte att ramla ut på andra sidan. Gör bara inte, sluta. Det är hela guiden. Ja. Ja, det går inte. Sluta, det är första korten. Lägg av. Fan då. Pokémon-mästare brukar ju alltid ha sin käpa bak och fram. Det lärde jag mig. Käpan bak och fram. Det är... Det är tufft nu för tiden, va? Det är väl det som symboliserar tuffheten då? Jag är ganska säker på att det alltid varit tufft, Walter. Du har väl alltid haft din mössa bak och fram? Nej, jag har glömt. Har du inte sett skillnad? Nej. Men det hade varit coolt. Man kan skruva på den. Hoppas på att den är bak och fram. Det där benet var det fulaste benet jag någonsin gjort. Men speciellt med någon som är arg. Det här är mer så här. Varför ska han ha ett så här sparkande ben? Han känns arg den här. Jag vet inte vad den här Pokémonen heter. Det är jättedåligt av oss att ta en Pokémon som inte ens vet vad det är för någonting. Den där Pokémon. Jaha du. Men du vet ju inte heller vad den heter. Ja. Han heter säkert Badoof. Badoof. Jag vet. Oj, det borde vi inte säga det namnet. Varför det? Jag skojar bara. Är det så här en fridlys Pokémon? Oh, det är Pokémon världens Moldevort. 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 Pokémon. Oj. Moldevort. Jag tycker vi gör för mycket Pokémon-referenser och Harry Potter-referenser i riket. Ingen av oss är så här jättestora fans av Pokémon och jag tycker så här, båda är helt okej okay ändå, men sen jaha. Sen räcker det. Ja, sen räcker det. Men vi börjar få det bara såna kanske våra fans och inte vi. Ja, men det känns som vi börjar få sådana förslag för att vi nämner det så mycket. Vi bara, det här är Harry Potter. Den här är Harry Potter. Så fort någon har glasögon så ritar någon dit så här, ett R i pandan på det, så blir det Harry Potter. Inte undrar på att vi får Harry Potter-förslag. Ja, det var mitt fel det avsnittet. Jag tror jag använde Harry Potter-loggen. Ja. Men jag ska betta mig. Ja. Allt vi kan tänka på är typ populärkultur från när vi växte upp, för att vi inte lärde oss någonting i skolan. Ja, okej, det räcker. Jag lärde räcker. Mig en jävla massa i skolan. Ja, det var väl att stanna hemma för att inte få stryk. Ja, men ligg på, jag stannade hemma bara för att lära mig ännu mer. Ja, för att lära dig ännu mer hur man inte får blåmärken. Gnuggis! Gnuggis. Gnuggis är ingenting. Det är gnuggisar är, vet du, sån här, du vet, fake tatueringar. Så någon kommer fram och önskar en fake tatuering. Nej. Ska vi färglägga den här? Ja. Då syns vi på andra sidan allesammans. Oj, färglagd och klar. Och vad är det inte om en Pokémon som får kaffe i ansikte? Vad tycker ni om att sakerna blir färglagda på direkten? Vi tycker att det går ju snabbt som attan ändå. Det går snabbt och det är skönt för vi kan lägga ner lite mer tid och det blir lite roligare för er. Tack för att ni tittade på Rita Tisdag. Det här har varit en fröjd och nästa vecka så kommer vi tillbaka. Så okay, jävla hårt. Jag är jättetecknat mot kameran. Vänta. Gör du jättetecknat? Nej, det blev svart på skärmen. De ser ju inte.